allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en väldigt, väldigt tidig månadshaul. Det är bara lite mer än halvvägs in i månaden. Men jag har en, jag har två, jag har hela bordet framför mig. Jag har en stor låda härifrån Pixi med grejer då som jag både har köpt och fått hemskickat. För er som inte vet då så är det här en serie på min kanal där jag brukar smälla ihop allting som jag får hemskickat, har köpt etc. Så jag vill verkligen reservera mig för att väldigt mycket av det här har jag fått hemskickat. Om jag glömmer att säga någonting under så ber jag om ursäkt. Jag brukar alltid försöka att nämna vad jag har fått, vad jag har köpt etc. Men jag tänkte inte att jag skulle vänta mer, utan resten av grejerna som jag har beställt, köpt, fått etc. den här månaden kommer vara i nästa månad, för den här har blivit helt enormt stor redan. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Och jag börjar bara med någonting. Jag tror att jag börjar med lite stora grejer här som står framför mig. Först och främst så har Ida Varg släppt nya produkter. Och jag har fått hemskickat deras nya shampoo och balsams Pro Sizes. Det här är deras moisture shampoo och conditioner samt deras hårmask. Jag har varit lite negativt åt Ida Vargs hårprodukter tidigare, för att jag testade Repair-serien och mitt hår hatade den serien, så att jag kunde helt enkelt inte använda den. Men jag pratade med tjejerna på Ida Varg och de sa att du kommer antagligen gilla de här bättre, så jag hoppas verkligen det. Så det här är alltså Intense Moisture Hair Mask och så är det shampoo och balsam då i Moisture-serien. Och jag har inte hunnit testa de här än och jag ska snart berätta varför. Och innan jag pratade också om nya hårprodukter, mina favorit shampoo och balsam är ju Shea ifrån The Body Shop. Jag har använt dem i ungefär ett år, avgudar om allt annat jag har testat senaste året. Alltså jag har gillat någon hårmask och lite så, men just shampoo och balsam, då har det bara varit de som jag har tyckt om. Men nu ska jag göra i alla fall de här Ida Varg-produkterna nytt. Eller då ska jag ge det en chans. Det är lite mer saker från Ida Varg. Jag har bland annat fått deras, det här är, nej det var Vita Liberata, titta. Det här är deras Ida Vargs self-tanning body lotion och deras, nu ska vi se, Instant Self Tanning Face Lotion. Och jag är ju ingen busmänniska, men jag är jättesugen på att börja busa mig. Så det här är jättelagom. De har släppt fler produkter, men det här tror jag är typen av produkter som jag faktiskt kommer att använda. Så det här är alltså en brun utan sol, eller båda är ju det, lotion då, som man smörjer in sig som en body lotion och sen bygger det upp färgen liksom under en tid liksom. Så de där också. Jag tror inte att det var någonting mer ifrån Ida Varg. Men där i alla fall var det som var från Ida Varg. Om det kommer något mer så kommer det här. Men det märket som jag just nu använder i mitt hår, jag har Shea i duschen som alltid, men jag fick hemskickat hela den här linen och jag har älskat det. De här kom precis innan haulen förra månaden, men jag glömde lite bort att prata om dem för att jag direkt hade börjat använda dem och sådär. Men det är ifrån ett svenskt veganskt märke som heter Elvo. Och det här är alltså shampoo och balsam i Volumizing-serien. Jag har också hårmasken i den då som heter då Volumizing Mask. Wow, det här är första shampoo och balsamet som jag verkligen tycker om efter att jag började med Shea från Body Shop. Älskar verkligen de här, jag ska absolut fortsätta använda dem. Jag har använt dem, nu ska vi se, tre veckor, snart en månad kanske. Jag vet inte exakt när jag ställde in dem, men ett tag. Och jag tycker jättemycket om dem. Så, nej men alltså jättebra. Och från det här märket också då, så fått hem lite annat. Det är bland annat deras dry shampoo som jag tycker bra om. Jag återkommer med mer av en recension av de här om ett tag, för jag vill testa dem mer, men jag tycker om allting. Det här är i alla fall dry shampoo. Sedan är det heat protection spray. Sedan är det, och det här älskar jag, de här två har jag använt jättemycket. Det här är mousset då, mousse stronghold och hairspray stronghold. Älskar, har använt efter varje dusch, du vet, för att ge volym och allting till mitt hår. Har älskat de här, så jag ser fram emot att testa dem ännu mer och så ger jag en recension. Och sist ifrån Elvo så är det deras moisturizing hair oil. Och den här hair oilen är, jag ska faktiskt visa, den är ganska, alltså ser ni det, den är ganska liksom, den är inte så rinnig utan den är ganska fast. Och den är väldigt, den luktar helt fantastiskt gott. Jag har inte haft någon hårolja i idag, så jag kan lägga i lite. Super super återfuktande och mjukgörande. Jag tror att det är ganska mycket silikoner i det. Det gillar ju jag, för att jag vill att det sista lagret med skydd för mitt hår ska liksom låsa in allting som jag har lagt. Ger jättemycket liksom, vad ska man säga, lenhet och allting till håret utan att tynga ner håret. Så den har jag gillat allra allra bäst utav allting. Men jag återkommer som sagt med mer information om ett tag. Men inte speciellt dyrt märke, jättesnygga förpackningar,
dofta jättegott utan att vara för starkt etc. Superimponerad utav Elvo som ett märke, så jag ser, ser fram emot att testa mer. Sedan har jag fått mitt första någonsin PR-paket ifrån Pixi. Och det här är deras Glow Tonic The Original. Och den här är jag så taggad på, nu ska vi se hur jag kan få upp den här. Det här är alltså en stor, enorm Glow Tonic och två mindre. Och de här är så, alltså jag älskar ju Glow Tonicen. Det vet ni om ni har följt min kanal, vilken längd som helst, jag pratar om det här varje gång jag pratar om hudvård, att det här är min favorit tonic. Och den här stora flaskan har jag haft tidigare, det är inte så många empty sen som den tog slut, men det är alltså en enorm sån här. Älskar, vill ställa i mitt badrumsskåp en direkt, men jag hade en liten nu som jag håller på att gå igenom först. Men alltså jag älskar verkligen den här. Och det här är en sån produkt som inte, eller produkten finns alltid, men den här storleken finns inte alltid. Jag såg att den här storleken finns på Lyko just nu. Jag antar att den är tillfällig, för att vanligtvis brukar de här stora storlekarna då, 500 ml, bara säljas typ när Pixi har något event, jul etc. Så det här var ett jättefint PR-paket och jag är så himla tacksam och glad verkligen. Så himla roligt, speciellt när det är en produkt som jag redan vet att jag älskar. Jag vet inte riktigt var jag ska börja någonstans av resten, men jag tar bara det här. Jag har handlat en del, ovanligt va? Och det är, Lumina hade 50% på hela deras sortiment, på allt ditt sminksortiment här om dagarna, jag vet inte när ni får den här videon riktigt, men för inte så länge sedan, när det var påsk i alla fall, de hade det på erbjudande. Så jag köpte, jag har testat alla i stort sett baserna ifrån Lumina, men de har ändrat, de har tagit bort fast och lite sånt i sina produkter, så de har ändrat formulan. Så jag beställde Lumina CC Cream i Light, den här har ju varit dream goal, så jag hoppas att den fortfarande är bra. Jag köpte också den nya matte foundationen. Jag köpte också löspudret som har varit en favorit hos mig också tidigare, men som de nu då tydligen har ändrat. Nu ska vi se här. Det här är nog den enda utav dem som jag inte har testat, men som bland annat Lisette älskar, så jag har verkligen varit taggad på att testa. Det här är Lumina's Natural Glow Fluid Foundation och den köpte jag i Fair. Är det inte en till? Jo. Sedan köpte jag också Blur Foundation och den köpte jag i färg nummer 1. Det gjorde jag också i den matta foundationen. Jag tror att det var allting ifrån Lumina. Kommer det någonting mer? Nej, den här också. Jag köpte också deras Natural Glow Bronzer och den här köpte jag i Arctic Summer, så den som var lite varmare av dem. Det här har jag inte testat innan, vet inte om den är omgjord, men jag har inte testat den innan i alla fall och är jättetaggad på att testa den, för den verkar verkligen skitbra. Så att den här hade väldigt högt betyg, så det var det jag köpte. Så jag köpte 4 foundations och jag vet att ni tycker det är overkill, men jag gjorde det. Känns som att jag saknar en foundation där. Jag köpte alla i alla fall som fanns i butiken. Och där funderar jag på om ni är sugna på det, att göra en video där jag testar liksom dag efter dag efter dag, men jag klipper ihop det till en video där jag gör wear test på de här. Så att jag liksom gör en dag där jag testar den här, jag applicerar och testar en hel dag, och sen en dag den här och en den här, och ger er en full recension på alla Lumina's foundations, vilken jag tycker är bäst, hur känns de på huden, hur ser de ut etc. Skulle ni vara sugna på det så gör jag jättegärna en sån. Det blir mycket jobb, men jag tror att ni skulle tycka om det, eller? Sedan fick jag ett litet PR-paket ifrån nu, de har ju lärt mig nu på Instagram efter att jag uttalade det så fel, men det här är Procle, Procle, någonting, jag tror att det är lite franskt så att det är någonting konstigt. Det här är i alla fall deras Volume Lip Balm Collection och deras Body Butter. Och jag har inte öppnat de här än. Det här är i alla fall läppbalsam, den här är genomskinlig, de andra har lite färg i sig. Och så ska den också återfukta huden och givetvis och plumpa huden eller läpparna. Så de där är jag skittaggade på, och body lotionen är också taggad på, jag älskar ju att smörja kroppen. Det tror jag också att ni vet om ni följer mig, att jag lever verkligen det livet. Sedan så fick jag ifrån, nu ska vi se, ifrån Milani. De har samma PR-företag som har Procle, Procle, Evidea. Och de skickade, de frågade om jag ville testa lite från Milani också, och det sa jag fuck yeah. Och det är någonting som ni verkligen har frågat mycket om. Så jag fick välja den här, det här är Screen Queen, deras nya foundation då. Och jag valde den i Golden Fair 170. Jag tror att den färgen är, bara om att titta så här så tror jag att den är ganska bra. Supertaggad, en del har sagt att de hatar den, en del har sagt att de älskar den. Så jag är astaggad på den, så säg definitivt till om ni vill ha ett wear test. Från Milani fick jag också hem deras Green Goddess, deras nya cannabis sativa seed oil. Jag tycker ju egentligen inte hela grejen med att marknadsföra produkter som cannabisprodukter, för att jag tycker att det är liksom
Jag tycker inte det är så coolt. Men den här lät svintrevlig. Det här är i alla fall en seed oil då, som ger mycket glow och mycket andra antioxidanter och sådär till huden. Så den är skittaggad på. Jag har faktiskt inte tagit ut den ur kartongen. Skulle kunna se hur den ser ut. Men den här har också fått bra betyg, så jag är taggad på att testa den. Så här ser den ut, hur jävla fin. Älskar den, den här är ju någonting som jag hoppas verkligen funkar för att den är så fin. Från Milani så fick jag också med ett Chic Kiss Liquid Blush. Och den har jag i färgen 140 Rosé Romance. Svinfin, gillar ju krämprodukter. Jag fick också en Duo Highlighter i Supercharged. Det här är 110. Superfin ser den ut. Jag har inte testat så mycket från Milani, så jag är taggad. Och sist så är den Matte Lip Crayon i färgen Crazy For You. Så det är de fem produkterna jag har ifrån Milani. Vill ni se en video som sagt på när jag bara testar Milani, kanske över dagen etc, så se till så fixar jag det. Var ska jag nu lägga alla grejer? Jag tror jag får böja mig här borta. Jag får börja bygga berg, för vi är inte nowhere near close. Från Gloss Gods så har jag de här, nu ska vi se här. Jag har precis använt dem idag på mina ögon, så de är ute ur kartongerna. Det här är Suva Beautys Hydra FX, alltså deras Hydra Liner. Det här är i färgen Fanny Pack. Sedan är det Freezy som är den blåa. Sedan är det Grape Soda. Det är Cherry Bomb, så jävla fin. Sedan är det Scrunchy som är en UV-färg. Och det här är också en UV-färg gula då, som heter Dance Party. Och det är de som jag har använt på mina ögon idag för att göra de här typen plupparna. Och för er som inte riktigt vet vad det här är då, så är det här alltså eyeliners som du aktiverar med setting spray eller vatten eller så, fuktigt liksom, för att göra till en kräm. Så det är liksom en kaka här i. Det är liksom en fast produkt och sen så swirlar man runt med vatten, gör en kräm och sedan målar man eyeliner eller andra grejer. Och jag är sjukt taggad på de här, och de finns som sagt på Gloss Gods hemsida. Och jag vet att de, det är ju säkert inte så när ni ser den här videon tyvärr, men det var 20% på de här nu. Men superkul grej, jätteroligt om man gillar färgglada eyeliners. Eller de här går jättebra också att använda typ i bryn om man har färgat hår, till exempel grönt eller blått eller så, och vill ha svinfint i alla fall. Så de här har jag ju varit orimligt taggad på. Jag kunde ju knappt vänta på mig och slita upp dem och lägga allihopa. Och som ni ser kunde jag inte välja vilken jag skulle använda, så jag använde allihopa. Den var slut. Nu ska vi se, från Vita Liberata, de nämnde jag ju innan, så har jag fått hem lite en tanning mitt, deras nya foaming tan water och deras self tanning mist. Och det här är nyheter då ifrån Vita Liberata. Sedan skickade de också med den här body blurren. Jag har ju den här primer, den var ju, jag var ju jury i förra årets bästa multifunktionella produkt, och då var ansiktsvarianten med på den här. Och det här är alltså kroppsvarianten. Jag har inte testat de här än, ska definitivt testa dem. Och det är därför jag är så himla sugen på att testa lite brun utan sol nu. Så jag ska börja med att testa nu när jag ändå är hemma i lite karantän-ish. Superkul, Vita Liberata är ju ett märke som jättemånga snackar om, det är ju fett poppis. Och tydligen ska de ha några av de bästa brun utan solen på marknaden. Så jag hoppas det. Nu ska vi se, jag bygger berg här framför mig. Från en utav er så har jag fått en present, och det här är den sjukaste, tror jag, presenten som jag någonsin har fått. Jag brukar vanligtvis inte låta er skicka så mycket till mig, det är jättefint att ni vill, men jag vill inte att ni ska behöva spendera era pengar och allting. Men det här var så otroligt fint att jag kunde typ inte låta bli att tacka ja. Det här var en liten pick me up för att jag blivit av med jobbet och så, så tusen tack. Det här är Fenty Beautys Snap Shadows. Jag har också använt en sån här på ögonen idag, skimret här till exempel. Och för er som inte vet vad det här är, så är det här alltså ögonskuggspaletter som egentligen kommer så här. Nu ska vi se, naglar. Åh nej, naglar. Så, de kommer liksom en och en så här. Och i varje så är det 6 stycken skuggor. Och sen så kan man då alltså, oj, det måste vara rätt håll. Så kan man alltså snappa ihop dem så här, därav Snap Shadows. Så att man har 12 skuggor med sig i ett miniformat. Gud, naglar hörni. Så att man, de liksom är så här. Svinsmidigt. Så jag har fått 6 stycken. Den första då är alltså, nu ska vi se. Eller det är inte nummer 1, det här är nummer 7. Men den här då, den här heter 7 Cadet. Nummer 7 Cadet. Sedan är det här nummer 5 Peach. Svinfin. Så jävla taggad. Och givetvis har jag ju slitit upp det här och jag har redan hunnit använda några stycken. Det här är nummer 2.
som heter, nu ska vi se. Ja, jag vill inte sära på dem, men det här är alltså nummer 2 som är mer lila. Och nummer 4 som är den mer rosa. Alltså kolla den här. Oh! Sedan har jag då nummer 3. Nej, nu ska vi se, det här är nummer 1 som är en brun, perfekt, liksom neutral variant. Och nummer 3 som är en mer cranberry, lite mörkare rosa, röd, rostig liksom. Så de 6 paletterna fick jag i present utav en av er, och jag är så himla tacksam. Som sagt, ni behöver aldrig känna att ni behöver skicka saker till mig, ingenting sånt. Men jättefint, och det var verkligen den dagen jag fick dem hemskickade, så det gjorde hela min dag. Och jag är så tacksam, och det ska bli så kul att testa med de här. Så vill ni se en video med de här så kommer det säkert. Jag kommer definitivt göra lite Instagram tutorials med dem. Vill ni ha en YouTube-video så skulle jag kunna göra det också. Men som sagt, jag kan inte beskriva med ord hur tacksam jag är att jag fick dem. Det här var en till från Ida Varg. Jag visste att det var någonting mer. Det här är en Ida Varg self-tan applicator mitt. Och det är då en sån här brun utan sol. Sån här. Och den är väldigt, vad ska man säga, den är väldigt tjock. Och den är väldigt, väldigt fluffig. Så den här är jag skittaggad på att testa med brun utan solen. Tydligen ska den här vara skitbra. Jag såg att det var några av mina, oj, några av mina andra influencerkompisar som hade fått de här. Och jag såg också att det var två av er som hade köpt dem, alltså två av er som jag följer, som hade köpt den här och tyckte att den var jättebra. Så jag ser jättemycket fram emot att testa den, jag har inte gjort det ändå. Gud, jag har så mycket kvar. Jag är en hoarder. Ifrån, nu ska vi se här om jag kan ställa den här framför mig. Budgie hade ju, Budgie är ju ett ganska billigt hårvårdsmärke som finns på Kix och Åhléns tror jag. Och de hade 50% också på den här påskkalendern som jag pratade om. Så jag beställde 2 av mina favorittorrschampon. Eller det här är i alla fall högt upp på min lista av favoriter. Det här är ett volym dry shampoo ifrån Budgie. Och de är, vad ska man säga, det ger väldigt mycket textur till håret. Så de här älskar jag, jag har gått igenom flera stycken när ni sätter mina empties. Och så testade jag ett nytt torrshampoo, och det här är deras charcoal dry shampoo. Och det här var Fashion Inc, alltså Alexandra, som sa att det här var hennes favorit. Och den här hade inte jag testat från Budgie tidigare, så den beställde jag också. De här kostade typ 50 spänn styck tror jag, bara nu när det var då 50%. Sedan testade jag 2 stycken nya saker. Det är The Double Duty Primer, som är typ som en, vad ska man säga, vi ska se om jag kan läsa. Ska vi se, den funkar både som leave-in conditioner, heat protector och återfuktande produkt. Så man lämnar lite i håret då innan man, när det är blött och innan man stylar håret. Så den är jag taggad på. Och sedan testar vi också deras sugar scrub. Jag älskar, och då menar jag älskar, bästa produkten från Budgie är ju deras äppelvinäger skrubb till hårbotten. Men jag hade 2 sådana kvar hemma redan, så jag köpte ingen sån. Men jag tänkte att jag skulle testa den här sugar scrubben då, som också är till för hårbotten. Någonting som min hårbotten tycker väldigt mycket om. Jag tror att det var det enda jag köpte ifrån Budgie. Eller det enda, men ni fattar. Bare Minerals har också släppt förresten lite ny hudvård. Och det här är då deras Pureness Soothing Light Moisturizer. Det här är också deras nya Pureness Gel Cleanser. Och de har släppt nya sminkservetter. Och jag letar alltid efter snälla sminkservetter som funkar när jag är extra extra lat. Jag är inte så jättemycket för sminkservetter, men jag ser fram emot att testa dem här jättemycket. De är också helt alkoholfria, de är vegan och glutenfria. Inte för att jag vet att det spelar något, jag vet inte om det spelar någon roll faktiskt. Jag vet inte om man kan vara glutenallergiker på huden, men oavsett så är de det. Och det kan man väl kanske vara då, eftersom de säger att det, ja, whatever. Supertaggad på att testa nyheter från Bare Minerals i alla fall. Och från Bare Minerals så har jag också 2 sminkgrejer. Och det här är, nu rev jag ner något. Det här är Bare Minerals Bronzer Endless Summer. Det här är Faux Tan. Och den här valde jag för att den här fick jag i julkalendern. Och jag har älskat det lilla provet. Och det här är alltså full size ändå. Så det här är Bare Minerals Bronzer. Och den är så himla fin. Luktar inte gott. Luktar snus. Men superfin i alla fall. Så det här är Faux Tan i färgen. Super, super taggad. Den ser jag fram emot att leka med såklart. Var la jag den andra grejerna? Jo där, jag la ner den igen, sorry. Och sen är det också en, jag har ju verkligen börjat gilla krämprodukter mer. Så det här är deras Bare Pro Glow Highlighter. Och det här är i färgen Whimsy, som jag tror kommer passa mig jättebra. Det är liksom, jag slängde den just på marken. Jag höll bara i korken och skulle spaka. Hallå, bubbis!
I'm back baby dolls. Jag råkade slänga iväg den, men den överlevde. Det här är som en liquid highlighter då, som har en ganska ljus rosa ton. Whimsy som sagt, jag är taggad på. Jag tror att den färgen kommer passa bra. Och som sagt, jag har ju börjat gilla krämprodukter så himla mycket. Så det ska bli jättekul att testa. När Anastasia hade 30% av hela sortimentet, jag gjorde ju en video inför det, ni gick bonkers, allt var bra, så köpte jag två saker. Och de här har jag hunnit testa. Det första är deras setting spray. Den fick jag åka till 3 Kicks-butiker för att få tag i, för den var slutsåld på nätet. Det här är alltså en setting spray, typ en dewy mist. Och den här är inte skimrig, men det är förpackningen som är skimrig liksom. Älskar förpackningen. Åh, älskar hur den luktar. Den luktar typ lite vanilj. Super, super taggad på den här. Och sedan köpte jag också någonting som jag vill ha testa jättelänge. Nu ska vi se här. Och det är highlighterpenseln. Ni vet ju att min favorit är, nu ska vi se, jag har byggt in mina penslar här framför mig. Ni vet att min favorit är Linda Hallberg 306. Men jag har velat testa den här från Anastasia skitlänge. Så då tog jag the plunge så att säga. Jag offrade mig, jag gjorde det. I got this. Nu ringer det i min telefon. Jag har inte tid för dig pappa lilla. Jag ringer dig snart. Och ni ser att de är väldigt väldigt lika, men jag är sjukt taggad. Alla säger att den här är så bra. Jag har hunnit testa den 2 gånger och jag tycker väldigt väldigt bra om den. Men vi får se vad som tiden utläser. Linda Hallberg Cosmetics har släppt en ny highlighter som jag inte har hunnit testa än, för det har varit fullt fucking ös. Det här är deras nya Infinity Highlighter och den ser ut så här. Och det här är då i färgen, vad heter färgen ens? Jag kommer inte ihåg vad den heter i paletten, men den här finns i deras Infinity palett. Det är bara att det här är singel, det är inte den ljusare av de två. Men jag tror att den här kommer vara skitfin. Eller jag vet att den här är skitfin, för att jag älskar ju hela Infinity paletten och det vet ni att jag tycker. Så det är skitkul tycker jag att de har släppt den i singel. Jag kommer inte prata om det här så mycket, men jag slängde i de här för att givetvis ska jag visa er. De här har jag spelat in i en annan video, jag tror att ni redan har sett den. Ni borde ha gjort det. Men det saknas en grej, där är den. Åh, kliar på näsan. Jag gjorde en liten testad budgetvideo tror jag, så den borde vara uppe. Det här är nyheter från Max Factor. Det är ett bronzer gel stick och ett blush gel stick. Det är en ny färg i Lipfinity. Det är mascara och primer mascara. Och det är en ny foundation. Och det här är då deras Miracle Second Skin Hybrid Foundation. Och jag pratar inte om de här så mycket, jag har testat dem. Och jag pratar om dem mer i den videon. Jag ska komma ihåg att länka den här uppe eller ner i beskrivningen. Annars så finns den bara i en budgetvideo där jag testar. Nu slängde jag iväg någonting, korken. Det här är så himla standard hörni. Så himla himla standard. Vad ska jag lägga allting då? Det är väldigt oklart. Jag gjorde en budgethaul video med Lyko. Och då beställde jag massa grejer från Carter Beauty och Essence. Och de videorna, i alla fall Essence-videon och själva haulen, är redan uppe på min kanal. Jag har spelat in Carter Beauty idag faktiskt, så jag vet inte vad som kommer först. Och i den haulen så visar, jag har redan visat det, men jag tänkte att jag skulle visa den här ifall att ni är sugna på att jag ska testa den. Så tänkte att ni kunde få säga det här. Det här är Elf's 16 hour camo concealer. Så vill ni att jag gör något typ av test på den här, så säg bara till. Sedan så har Skin City släppt lite nyheter. Jag ska plocka ur nyheterna bara, nu ska vi se. De har släppt 2 stycken nya sticks. Och det här är Coffee Grain Exfoliator och ett SPF stick. De hade sedan tidigare, nu ska vi se här vad jag ska ställa allting. De hade sedan tidigare Charcoal Deep Cleanser, Pre-Cleansing Oil, Cooling Moisturizing Toner och Hydrating Serum Oil. Och alla de här då är liksom de kommer i stick så här, så att man har den på huden. Alltså så jävla smidigt när man till exempel reser och så. Och jag är jättetaggad, jag har inte testat de här än. Planen är att jag ska testa dem väldigt väldigt snart. Jag är väldigt väldigt taggad på SPF. Jag vet att det är många som har sagt det, men gud, SPF på det här sättet är inget bra. För att du kan inte lukta för övrigt helt fantastiskt fräscht. Det är inget bra för att du kan inte kontrollera hur mycket SPF du har. Men själv så ser jag det här som en perfekt grej att ha typ i handväskan och sånt. Och fylla på typ under dagen eller när jag är på stranden. Eller du vet, alltså helt enkelt kanske inte vill ha eller kan ha en flytande med mig. Plus att jag tror att man lär man sig bara att man behöver ha tillräckligt mycket. Så tror jag att det här är ett genidrag verkligen. Så jag är skittaggad på alla de här stickgrejerna. Speciellt när man reser eller har bråttom och sådär. Jag tycker bara, eller du vet, typ
om man har en pojkvän som man åker mycket till eller och reser mycket jobbet eller vad som helst, så att man liksom behöver ta med sig mycket hudvård för att man är borta mycket men kanske inte vill ha massa flytande, eller man reser eller man flyger. Jag tycker bara att det är ett smart drag. Sedan har jag också lite nyheter ifrån NYX som jag också testat då i den videon tillsammans med Max Factor. Nya high glass kollektionen ifrån NYX där jag har köpt, eller de här från NYX Professional Makeup då som jag har är face primer. Jag har två stycken setting powder och jag har en highlighter. Och som sagt, jag behöver inte prata om dem så mycket mer än att ni kan springa och kika på den videon. Den här videon är ju redan löjligt, löjligt lång. Det sista som jag har, det är en hel hög med grejer, men det är från samma ställe. Det är ifrån Makeup Store. Och jag har ju precis slutat jobba på Makeup Store. Tack corona för den. De har släppt massa ny hudvård som de släppte precis innan jag slutade. Det första som de har släppt, jag har hunnit testa lite typ på jobbet och jag har swatchat och sådär, men inte speciellt mycket. Men de har släppt bland annat ett cleansing butter som ser väldigt lite ut, men grammässigt eller mängdmässigt så är den nästan lika stor som till exempel chamomile butter eller så. Det här är deras cleansing butter och den luktar också fantastiskt gott, väldigt lite men gott. Och känns jättebra, jag har bara testat den på handen än. Sedan har de släppt, nu ska vi se här vad jag ska ställa de sista grejerna. De har släppt en, eller nysläpp kan man säga. Det här är Ultra Hydrating. Det här är deras då, vad ska man säga, perfekta moisturizer på torr hud innan smink. Så det är en gelbaserad moisturizer som är jätteåterfuktande. Det här är en produkt som de har haft tidigare, men de har bytt förpackning och lite så. Jag gillar förpackningen jättemycket. Den känns bra på handen, men jag har inte testat på ansiktet än. Sedan så har de släppt två stycken serum som blir nypremiär för Makeup Store, och det är ett retinolserum och ett vitamin C. Vitamin C har redan fått jättebra betyg, jag har jättemånga som bara wow vad bra den är. Så jag ser jättemycket fram emot att testa dem här. Jag har inte koll på ingredienserna och sådär på dem för att jag har inte hunnit läsa upp dem eftersom de är så nysläppta än. Men det här är i alla fall 1% retinol och jag är inte insatt nog, men jag ser fram emot att läsa på med de här mer och verkligen testa dem. För de är inte speciellt dyra, det är ingenting utav de här från Makeup Store. Sedan har de släppt två stycken masker och den ena är helt ny. Det här är Green Tea Mask och det här är då en Deep Cleansing Mud Mask med grönt te och aloe vera. Den här har jag testat och tyckte bra om. Det var bra krut i den, men jag blev inte röd eller irriterad, så jag ser fram emot att testa den mer. Sedan har de släppt en Purifying Gel Cleanser och den här förpackningen är ju så jävla fin. Älskar den här typen av förpackning också, superfin. Och det här är typ som en gel moisturizer, men den känns jättebra på huden, torkar inte alls ut min hud. Rengjorde jättefint, luktar gott, älskar förpackningen. Ja, men alltså den här tror jag riktigt bra på. Och sist men inte minst så har de ju då återintroducerat deras Revitalizing Hydration Mask. Det här är ju en mask då som de har haft tidigare. Jag tror att de drog tillbaka den då för att den inte var vegansk. Och Makeup Store är ju numera helt vegansk. Jag är inte helt säker, men jag tror att det var därför. Och sen då givetvis att de har bytt förpackningarna då. Så jag älskar att de matchar men ändå har sina egna färger och allting. Så att jag tog ju liksom, jag tog ju för mig när jag slutade på Makeup Store rättare sagt. Och köpte på det här så att jag kunde testa det här ordentligt. Så det känns jättekul att få testa de här ordentligt. Kommer säkert lite mer recensioner och så när jag testat dem. Så jag tror att ni förstår varför jag körde den här haulen innan det var dags i slutet av den här månaden, för den är helt enorm. Hoppas att ni tyckte det var kul. Är det någonting som ni är sugen på att höra mer om, som ni vill att jag testar etc, lova mig att lämna en kommentar nere i kommentarsfältet. Jag länkar allting i beskrivningen precis som vanligt med reklamlänkar etc. Så hoppas jag att ni kikar på det om ni är sugna på att handla någonting. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att klicka på prenumerationsknappen om du inte redan gör det. Klockan är också jättebra så får du notifikationer när jag lägger upp någonting. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video.